Janne-Mian, det verkar vara ett väldigt trevligt läger ni befinner er på här i Varberg. Absolut, vi brukar åka hit, vi var här förra året också och det är fantastisk miljö, ett fantastiskt hotell och jättegod mat och sådär. Sen får man komma ihop lite grann och göra lite grejer tillsammans och så som är extra roligt, så att det är underbart. Är det framförallt därför att komma igång efter uppehållet och få igång gänget igen som är det primära med ett sånt här läger, eller är det att träna stenhårt? Nej, det är ju lite försäsong, miniförsäsong är det ju, och, men det blir inte så hårt som en normal försäsong, men lite tuffare, och sen få slipa på vissa taktiska detaljer och sådär som vi gjorde här nu idag. Och få ihop den goda stämningen igen efter, efter ni har varit isär ett tag. Ja, de har ju längtat efter varandra och fruarna har säkert slitit ut dem. Så det är viktigt att komma tillsammans och vara ihop. Och... Mm. Vad är det, lite andra aktiviteter också förutom fotboll? Berätta vad ni gör. Ja, vi tittade på U21 mot Portugal här ena kvällen. Och idag kommer vi köra go-kart. Vad har vi för bud där? Vem tror vi är bäst på go-kart? Ja, vi har ju delat in dem i lite olika viktklasser och vi får se vad det är för bilar här som... Det kan vara Monster Truck-gubbarna som... Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tror att det är så att de som arrangerar det där kommer att göra upp om det är, man åker på tid, antal varv eller om det är, man ska åka i lag och så vidare. Så det får vi, det styr inte vi över riktigt. Personligen då? Go-kart? Är det något för dig? Ja, det har jag åkt några gånger. Jag tycker det är skitroligt. Men jag tror att jag hoppar över spelarna. De vill inte liksom stjäla glansen från dem. Sådär. De är ändå i sin prime och vi har haft min prime. Helt rätt. Inte ta ifrån dem det självförtroende som de förmodligen har byggt upp här nu. Ja, det är viktigt att bygga upp det och ge dem en känsla av att de är bra. Nu ska vi spela en match också mot Halmstad i morgon lördag här på Hostens IP. Vad tror vi om den? Ja, jag tror att det kommer bli en typisk träningsmatch och det kommer luftas lite folk i bägge lagen, tror jag. Så vi är intresserade av ett gott resultat självklart, men också en god prestation där spelarna framförallt jobbar bra i defensiven och omställningsspelet och tar löpningarna där, så att det blir lite, också lite försäsongstankar kring det. Som vanligt att vi försöker odla våra passningsspel. Nu är det gräs och vi kommer spela mot Falkenberg på gräs. Vi kommer spela mot Lahti på gräs. Så att, det är också av den anledningen viktigt att träna på gräs och få en match på gräs. Ja, för precis som du säger så. Matcherna har kommit dugga tätt här i juli. Det är viktigt att komma igång och det här de första förberedelserna läggs inför den månaden. Ja, så är man brukar säga det, att så som vi tränar i januari, februari, mars där någonstans är det vi ska rida på under säsongen, och sen så en sån här miniförsäsong, det är ju liksom bara hämta hem den träningen också. Sen så får vi se hur mycket matcher det blir, och förhoppningsvis så blir det två matcher i veckan, och det har vi gjort i många år nu och tycker om, spelarna gillar det. Det är inte så mycket träning, det är mer matcher, och det är det man lever för. Och sen så vi som tränare ibland, vi vill ju gärna ha det här med att kunna fila lite och träna lite smålagsspel och så, men det är jävligt kul med matcher och Europacup-spel och sånt där, så att det är det man jobbar för och lever för. Det ser vi fram emot. Lycka till och tack Janne. Tack så. Per Frick, njuter av lägerlivet? Ja, vädret är bra. Vi har lite lekar här nu, så det är jättekul. Hur går det för dig? Jag är med Abbas och jag säger inte mer. Okej, ja, inga fler kommentarer på det. Vad har varit bra träningar här nere i Varberg? Ja, jättebra. Fin matta. Kul att spela på gräs. Och vädret är fint idag och det har varit bra tempo på träningen också, så det har varit bra hittills. Jag har hört rykten om att det ska göras upp på go-kartbanan senare idag. Peppar för det? Ja, då får man ju tävla själv också, så då har man ju ingen annan som kan förstöra för en. Så jag är riktigt taggad att få något bättre resultat än här. Och så en match imorgon mot Halmstad BK, och du är tillbaka. Du var ju skadad i slutet av vårsäsongen. Skönt att vara tillbaka och få spela match igen. Ja, men det är det man tränar för, att få spela match, och det är jätteskönt att vara tillbaka och känna sig 100% hel. Så nej, mattan är fin som jag har sagt här nu, och jag tror det blir en bra match mot ett bra motstånd som vi har fått stryk av en gång i år, och vi får försöka ta revansch där.
viktigt att komma igång nu, för det blir en väldigt intensiv månad, juli. Det är viktigt att komma igång med matchande och rejäla träningar. Ja, absolut. Komma igång igen som du säger. Och sen har vi väl 3 matcher på gräs i rad eller vad det nu är. Och det är viktigt att vi kommer igång på gräset helt klart.